Välkomna! Dagens Industry Talk handlar om hållbarhet. Inom branschen så lägger vi rätt så stort fokus på att utveckla en standard för hållbar filmproduktion. Och det innebär att vi försöker ta fram riktlinjer för både miljömässiga, ekonomiska och sociala faktorer. Alla som arbetar inom vår bransch behöver kunskap om hur en filmproduktions eller en tv-series miljöpåverkan är. Och man behöver också kunna resonera om hur kan jag arbeta mer hållbart och vilka alternativ finns inom just min avdelning eller mitt yrke för att bidra till en bättre miljö. Idag så har vi bjudit in Ronny Fritzsche till Industry Talks. Och Ronny, man måste ju säga att du måste ju vara Sveriges eller kanske Nordens mest klimatsmarta producent. Du har ju en bakgrund som producent, jobbat länge och produktionsledare och innan dess. Men nu är du ju mer aktiv som hållbarhetsstrateg för vår bransch. Och jag vet att du har skrivit rapporter, du har tagit fram checklistor som beskriver just hur kan jag i min avdelning jobba mer eller jobba för att minska klimatpåverkan för hela produktionen. Och sen så har du också varit med och utvecklat det här verktyget som vi ska ge er en liten introduktion till idag och i förhoppning att ni ska känna till och använda, som ju heter Hållbar film. Ja. Ja, men det stämmer. Jag har ett ben i båda delarna. Ett ben i hållbarhetsarbetet och fortfarande ett ben kvar i producentskapet. Och de där befruktar varandra. För att ha ett ben kvar i producentskapet ger mig också hela tiden nya insikter om vad det är vi ställs inför för problem. För det här är ingen lätt uppgift vi har framför oss. Att förvandla vår bransch till att bli hållbar. För att vi använder gamla, invanda metoder som är stöpta i en gammal form. Som vi nu behöver ifrågasätta. Funkar de för att skapa en framtida värld där vi mår bra, både som människor, och för att vi ska kunna må bra som människor så måste vi ju ha ett hem, en planet att bo på. Så vi måste ju verkligen värna om den. Det är ju den som är grunden. Den miljömässiga aspekten är liksom grunden till allt för att vi ska kunna må bra och för att vi sen ska kunna göra film och ägna oss åt det vi tycker är kul. Så. Och vi har tidigare pratat om att filmbranschen är ju så himla rörlig. Vi förflyttar oss och vi har hela tiden nya historier, nya manus, nya förutsättningar. Och då är det viktigt att vi har rutiner. Ja, men ibland är det inte så viktigt att vi har rutiner och att vi gör som vi alltid har gjort. Och ibland så måste vi faktiskt stanna upp och tänka, hur kan vi göra bättre? Hur kan vi göra det här annorlunda? Och de här verktygen som du har tagit fram, det är ju fantastiskt att vi verkligen kan stanna upp och titta på hur klimatsmarta är vi egentligen? Och hur kan vi göra då? Vad har vi? Och de här hjälpmedlen, att det finns nu enkelt att bryta de rutinerna och hitta nya sätt. Och då frågar jag dig så här, hur klimatsmarta är vi egentligen? Ja, vi är inte så klimatsmarta. Det finns en grön framåtrörelse, både i den svenska film- och tv-branschen skulle jag säga. Men den är ganska ung, eller väldigt ung, den här framåtrörelsen. Men den kommer och den utvecklas. Och det finns case där man både mäter sin miljöpåverkan och också agerar för att minska sin miljöpåverkan. För det där är ju olika saker. Men sen så ute i Europa till exempel så finns det ännu större framåtrörelse. Vi är faktiskt ganska långt bak i den utvecklingen här i Sverige när det gäller hela den kulturella sektorn, skulle jag säga. I att ta initiativ som faktiskt förändrar våra modeller och arbetsmetoder till hållbara. Där finns det många goda exempel ute i Europa där man är mycket mer långt fram i det där. Men de signalerna som vi har fått i yrkesnämnden
där har vi ju med beställarna. Och beställarna, det är ju tv-kanaler och det är idag strömningsbolagen. Och kan ju också vara ett bolag, typ om man beställer en reklamfilm, då är ju det bolaget som gör reklamfilmen är ju då beställare. Och då har vi ju fått signaler att det här med hållbarhet, det är ju så viktigt för så många olika varumärken, men också för branschen som helhet. Så att vi har ju tagit in hållbarhet i våran baskvalifikation som lyfta fram, verkligen ringa in att det är något som alla ska ha en viss kunskap om och ha med sig. Speciellt den miljömässiga biten. Ja, och jag tycker det är så himla bra för att ha det som någon sorts alltså det är ju så vi måste se på det här vi gör. För att vi överhuvudtaget ska kunna ägna oss åt någonting överhuvudtaget, vad det än är, så måste ju någon sorts fundament eller grundidé vara att det inte får vara på bekostnad av vår möjlighet att bedriva det i framtiden också. Alltså på bekostnad av planeten och vårt liv här. Och på bekostnad av socialt välmående och social utveckling också. Så att det är ju så bra att det är just grundläggande. För annars så kan vi ju sluta hålla på med det här förr eller senare. Ja, och man får ju börja någonstans. Därför att alltså det är fantastiskt att vi har sådana här eldsjälar. Jag är ju en eldsjäl för att jobba med kompetens, liksom få ordning på det. Och du är ju definitivt en eldsjäl i att driva det här. Men om vi ska få med oss hela branschen så får vi dels göra det enkelt och dels så får vi ta lite i taget. Men signalerna var tydliga från våra beställare att när vi skriver fram den här baskvalifikationen så ska hållbarhet finnas med. Det är någonting som vi ska se till att alla i vår bransch har och som vi kan bidra till. Och då så inkluderade vi en modul i den nationella kompetensstandarden för filmarbetare som beskriver just vad alla förväntas kunna relaterat till det här ämnet. Vad säger den här kompetensstandarden då? Vi ska faktiskt kika på det och ni ska få, jag ska ta er behind the scenes här. Och får ni se hur vi har skrivit fram här. Ni ser den här ringen. Där så står det ju, nu ska jag ta fram mitt papper så jag också kan läsa. Där står det ju så här att filmarbetaren då, alltså alla filmarbetare ska ha kunskaper om och kunna redogöra för olika typer av branschrelaterat hållbarhetsarbete. Och det betyder ju, när man säger redogöra för, så betyder det att man ska känna till att det här pågår, att det pågår en kraftansträngning, att det pågår att man liksom krokar arm och försöker ta fram och man investerar i att ta fram sådana här verktyg. För att det värsta vore ju om det här blev en, som man säger, en skrivbordsprodukt. Att det är framtaget, men det måste ju också finnas tid och förutsättningar att sätta det här i arbete och implementera det i våra processer. Sen det andra, om vi kan se bilden igen så ska jag mata igenom den. Det andra som vi har sagt, det är ju att filmarbetare, om man tittar på kolumn 2 där om man säger, så står det att filmarbetaren ska ha förståelse för och ska kunna resonera kring hållbara alternativ i sina arbetsuppgifter. Och det betyder ju på den här gula nivån, där har vi sagt att det är vad alla ska kunna. Sen om man tittar på den gröna nivån som är längre ner, det är sånt som vi ska ta upp i senare Industry Talks där det blir mer, där man kommer högre upp i sin karriär och i sin avdelning, så ska man ju givetvis kunna planera för och känna till specifika hållbara alternativ. Alltså inom ljusavdelningen, hur kan jag vicka lampor och hur kan jag liksom, och så sen slutligen, när man är arbetsgivare eller man planerar arbetet eller man arbetsleder, så ska man också kunna tänka lite strategiskt. Hur ska vi planera hela vår arbetsinsats för att vi ska inte bara minska vårt CO2-utsläpp utan de andra hållbarhetsaspekterna. Alltså hur ska vi tänka ekonomiskt hållbart i det här bolaget med de här produktionerna. Vi gör ju serier idag, långa serier. Kan vi återanvända någonting? Kan vi liksom... Och även då socialt. Hur ska vi se till att våra filmarbetare håller igenom hela projektet?
Så nu har ni fått kika på den här kompetensstandarden och förstå varför vi har med hållbarhet som ett eget ämne. Och idag, Ronny, du tar ju den klimatmässiga biten och sen så ska vi också titta på producentens perspektiv kring de andra 2 bitarna, det ekonomiska och det hållbara. Men det kommer vi till om en liten stund. Ronny, Ja. jag tänker att vi ska ju få se ditt verktyg här och du ska liksom öppna upp och ta oss in och introducera oss till det. Men jag vill också nämna att alla de här sakerna, det handlar ju om att kunna få syn på, alltså vi pratar om att mäta sitt klimatavtryck. Och det finns ju också, även om vi inte bor i Sverige, nu har ju du ditt verktyg här, men det finns ju också, det här är ju ett initiativ som pågår globalt. Och jag vill visa en bild här med en jämförelse av olika carbon calculators, kallar man ju det då, för, där man kan räkna ut var syndar vi, var gör vi bra. Och så kan man få såna här checka små spindelnät, ser det ut som. Som då som man kan använda. Jag tänker, alltså en bild säger ofta mer än 1000 ord, och det här kan man ju använda till sin finansiär och säga, hallå, vi behöver jobba lite mer här, du ser att det här nätet håller på att gå sönder ena än den där. Den här bilden är ganska bra för att den visualiserar olika koldioxidkalkylatorer som finns där ute och vad deras olika styrkor och svagheter är. Till exempel, och ju mer färg det är inom varje cirkel, desto fler aspekter ringar kalkylatorn in när den gör en beräkning, kan man säga. Så att på det sättet är den här kalkylatorn bra för att visualisera att olika verktyg, olika kalkylatorer som finns där ute, de är bra på lite olika saker och mer eller mindre exakta. Någon kanske räknar exakt på maten, någon kanske räknar mer på transporter och någon kanske räknar mer eller mindre på någonting annat. Jättebra. Så att det är bra att känna att när man blir riktigt specialiserad här, man går in på Meta, så kan man ju välja lite olika. Men nu så ska vi prata om det här verktyget som du har varit med och tagit fram tillsammans med Green Time. Och du har också haft fin stöttning från branschen, ska jag säga, för att jag ska visa upp. Det är flera som är med i yrkesnämnden som också varit med och stöttat och tagit fram det här initiativet. Kan vi få se den här bilden? Här är alla de regionala filmfonderna som har varit med och sagt att vi vill ha ett sånt här verktyg, och vi har också SVT med, såklart. SVT testar verktyget. De andra fonderna erbjuder verktyget till de produktionerna som de finansierar. Till de på film- och tv-projekt som de finansierar. Så att så många som möjligt helt enkelt ska kunna ha en möjlighet att angripa hållbarhetsarbetet i sin produktion och få hjälp i det, och få stöd i det. För det är det som behövs nu. Och ska jag gå in och berätta lite grann om verktyget nu? Jag skulle säga, nu är det dags. Nu ska vi kika på det här verktyget. Och för genom en bild så ska vi ta oss in i Ronnys dator här, och så ska du få visa live hur man loggar in och vad man hittar där. Så där ser ni min datorskärm nu helt enkelt. Och då... Först, jag berättar lite bakgrunden. Bolaget Green Time har utvecklat det här verktyget. De gjorde först ett verktyg för eventbranschen. Och det fanns uppenbara likheter mellan eventbranschen och film- och tv-branschen i hur vi skulle kunna attackera hållbarhetsfrågan. Och då så tillsammans med Green Time så utvecklade vi det här verktyget i syfte att hjälpa produktionsbolagen att strukturera hållbarhetsarbetet i produktionsfasen. För det är en sak som vi vet idag, på grund av att vi har mätt i Europa utsläpp och så vidare och miljöpåverkan, det är att det är i produktionsfasen som de stora utsläppen sker. Då vill jag bara pausa. Produktionsfasen, nu är jag så här faktaruta. Med produktionsfasen så menar vi inspelning. Ja. Det är de 30, eller vad man nu har, inspelningsdagarna på en långfilm. Det är där liksom CO2-utsläppen och allt annat liksom bara far som bara den ut och bidrar till en impact. Liksom. Men det är många gånger, eller det är på grund av beslut som har fattats långt tidigare i processen.
Och så därför så måste vi hitta en metod för att strukturera vårt arbete och fatta beslut tidigare i processen som gör att vi inte har så stor negativ impact under inspelning. Och det är det som det här verktyget vi har utvecklat då kan hjälpa produktionsbolaget och produktionsledningen att göra. Nu kan vi kan kanske se min skärm här igen, så ska jag logga in i verktyget. Grunden i verktyget och vårt angreppssätt, det är de här fyrkanterna. De har ni säkert sett innan. Det är FNs globala mål för hållbar utveckling. Det är 17 mål som definierar vår tids största utmaning. Både socialt, miljömässigt och ekonomiskt. Liksom. Och binder samman de här 3 dimensionerna. Jag ska logga in på verktyget och då gör jag bara så här. Först ska jag till www.hållbarfilm.se, klicka logga in och sen så har man användaruppgifter här som man har fått från sin finansiär till filmen eller av oss på Greentime. Och så loggar jag in i verktyget så här, så möts man av den här vyn. Och det första jag ska göra nu är att välja vilket projekt som jag ska jobba med. Jag ska bara säga också att vem är jag då? Jo, men jag är väl kanske producenten, linjeproducenten eller produktionsledaren som sitter med detta här framför mig nu. Och gärna inte ensam, utan gärna som den här trion. Liksom. Ju fler som involveras i detta arbete, ju fler personer vi är tillsammans i detta, desto bättre är det. Nu ska jag aktivera mitt projekt som jag ska jobba med. Så tar vi den här. Jag tar det här. Ett hållbart drama. Det ser ut att vilja bli ännu mer hållbart. Och det jag ska göra nu är jag någonstans i processen innan greenlight, innan förproduktion, någonstans i utveckling, finansiering. Så gärna så tidigt som möjligt. För som sagt, det är där vi har förmågan att förändra. Och jag ska strukturera mitt arbete i produktion och det gör jag i de här olika kategorierna. Organisera, miljö och socialt. Och som ni ser har varje av de här flikarna underkategorier. Det är till exempel på miljöfliken så är det resor, transporter, det är inköp, det är mat, det är boende, det är energi, det är avfall och det är kemikalier. Det är de mest relevanta frågorna i vår kontext. För det är det vi har gjort. Vi har brutit ner de här globala målen och ställt oss frågan, vad är relevant i just vår kontext när vi gör film och tv? Och det jag ska göra nu är att plocka poäng. Här på höger sida ser ni ett litet hjul som indikerar hur mycket poäng har jag fått. Nu har jag redan varit här inne och smygpillat lite på organisera sen att det är 1 poäng av 18. Och sen så är det 0 och så poäng på övriga. Men vi ska testa att plocka 1 poäng bara för skojs skull. Resor och transporter till exempel. Så ställs det, och så här fungerar det i alla de här kategorierna. Det ställs frågor helt enkelt. Om hur vi jobbar. Till exempel den här. Har ni en policy eller styrande dokument som tydligt reglerar ett hållbart resande? Jajamensan. Ja, men det är väl klart vi har. Som idag till exempel, vi cyklar till arbetsplatsen. Till exempel. Och så kan vi stava rätt också. Så motiverar man. Det kan ju vara en motivering som lyder att vi jobbar aktivt för ett reducerat flygande, har en vision om att endast 10% av resebudgeten ska ske med flyg. Alltså man kan ju ha olika strategier. Men här är det viktigt att man sätter igång en process och börjar tänka. Eller vi har bara rekat inspelningsplatser inom en viss radie. Till exempel. Precis, det kan vara en aspekt. Och det är också en fråga som ställs i verktyget. Väljer ni inspelningsplatser så nära basen som möjligt och så vidare. Alltså, så det är det som verktyget hjälper till med. Det ställer relevanta frågor i just din kontext som hjälper dig att tänka till på hur ni kan effektivt arbeta med de här frågorna. Och kanske hjälper mig också att lyfta det till min chef och säga, nu står det här i... Hur gör vi med det här? Det hjälper ju en att de här svaren ser ju också finansiären. Så det är också ett instrument för att kommunicera till finansiärerna, mellan produktionsbolaget och finansiärerna. Hur jobbar vi med frågorna tillsammans? Vad behöver vi vad är vi dåliga på? Vilka frågor svarade vi
hur uselt på så att säga. Där vi behöver andra förutsättningar för att kunna prestera bättre utifrån ett hållbarhetsperspektiv. Och då kan den producenten i sitt led gå upp till kanalen, Ja, till finansiären och precis, säga ja. att vi behöver det här. Ja. Då blir det fakta. Ja. Och nu såg ni då att vi har fått en poäng på miljö. Och sen så jobbar man sig igenom verktyget och hela tiden finns det mer information och läsa på om. Till exempel här kan man se vilka av de globala målen frågorna i det här kapitlet berör. Man kan läsa på mer om just det specifika målet till exempel. Så att det här är också en kunskapsbas så att man förstår vilken kontext man jobbar. När man har besvarat alla de här frågorna i kategorin organisera, miljö och socialt så finns det en tredje liten knapp som jag också ska visa snabbt. Och det handlar om det som vi var inne på innan. Koldioxidutsläpp. Det andra ringar in liksom miljöaspekter i stort och det kan ju vara väldigt mycket olika saker. Och de sociala aspekterna och ekonomiska aspekter. Men här är det i kalkylatorn, CO2-kalkylatorn, är det fokus på våra koldioxidutsläpp. Och det är en viktig aspekt för det är en av den stora aspekten som styr klimatförändringarna. Och klimatförändringarna berör så otroligt mycket annat. Så att det här är viktigt. Och det man kan göra här då på ett enkelt sätt i en tidig fas, det är att genom att fylla i lite olika saker här, till exempel vad är det vi gör? Låt säga att vi gör en tv-serie, vi gör en långfilm och vi gör 100 minuter färdig film och vi är kanske 40 på inspelningsplats varje dag, vi har 40 inspelningsdagar. Så där, och så går vi vidare på transporter och så fyller vi i hur mycket vi har budgeterat på olika poster. Och låt säga att vi har budgeterat 1 miljon på resor och så säger vi att vi åker tåg. Nej, men vi åker inte alls så mycket tåg. Vi åker 20% tåg och sen flyger vi massa för de pengarna. Så ser ni här på det här hjulet att den räknar ut att det kommer resultera i 100 ton koldioxid ut i atmosfären. Och herregud, nu fick jag dåligt samvete. Nu skulle man kunna ändra strategi här då, så skriver vi istället bara 10 här på flyg och sen så 90, vi ska åka tåg den här produktionen istället. Så kommer vi ner till 27 ton istället. Och på så sätt kan man labba med siffror och få en förståelse för vad det är för miljöpåverkan, klimatpåverkan vi har helt enkelt. Och en bild säger ju mer än 1000 Verkligen. ord. Och jag tänker att visar man det här, till exempel för en skådespelare, då, jag ska inte säga att man ska på att de alltid vill ha bekvämlighet och sådär, men en bild kan ju skapa engagemang och att vi jobbar tillsammans för att få ner den här siffran. Kan det vara värt att ta tåget och kan vi bubba om? Alltså det blir ju ett verktyg att prata kring. Ja. Här är ett annat Skapa exempel då. motivation. Inköp rekvisita. Om vi säger att vi köper in 5 rekvisita för 500 000 och hälften av det är begagnat, så har vi en koldioxidpåverkan på 9,6 ton. Så jag fick lite förståelse för vad de här pengarna liksom resulterar i för påverkan. Och då skulle man kunna skapa en vision där vi vill köpa ännu mer begagnat eller hyrt. Så skriver man in det istället. Så sänker man det till 1,9 ton istället. Så där kan man hålla Man på. lägger in också om jag tänker att vi ska ha en loppis efteråt och vi ska återbruka allt som vi har köpt. Ger det extra poäng då? Det ger extra poäng, för då så skriver du in det i miljöfliken, så har vi en flik som heter inköp. Så skriver det att det är din strategi och det är en bra... så det finns en sån fråga här och då kvalificerar det dig 1 poäng. För att du har en sån. Vad är maxpoängen här då? Nej, men det är lite olika. För vissa frågor, ibland hamnar man i att någon fråga inte är relevant. Det kanske är en fråga som handlar om hur ljussättning i studio och så ska man inte alls spela in i studio. Så då är inte den relevant. Och, så att det är lite rörligt. Men man kan säga att det är ungefär 46 poäng på miljöaspekterna, 32 på de sociala aspekterna och sen så har vi den här kategorin som vi kallar organisera, som berör väldigt många av några ekonomiska aspekter som är 18 poäng. Så nära 100 poäng. Och egentligen så handlar det väl inte om att
jämföra sig Nej. med eller liksom det här- jaga poäng. Det här utan- med poängen är ju ett sätt att få det här arbetet lite roligare. visst. Det är inte så att om man svarar nej på frågor att man diskvalificeras av någon, eller att man får en snigel på ögat. Det är eller inte så sådär. att du kommer med. Nej, men precis. Jag kommer inte att spöa upp er. Men det gör arbetet lite roligare. Och det ger en också ett mätinstrument för att kunna jämföra från år till år eller produktion efter produktion. Precis. Så att på det sättet är de här poängen lite viktiga. Ja, men allting i den här branschen, det har vi ju tittat på att vi behöver få fram siffror. Vi behöver få fram siffror hur många jobb vi har, hur många filmarbetare vi har, men vi också behöver få fram siffror för att tydliggöra oss som sektor, hur vi ligger till gentemot andra branscher. Men jag tänker också att idag när vi får större och större produktionsbolag, vi har multinationella koncerner som köper upp, där när man producerar många projekt, då kan det ju faktiskt vara lite kul att jaga poäng. Verkligen, så är det. Nej, men poängen, det triggar igång någonting i oss att det finns poäng. Alltså en sak som driver den hållbara utvecklingen, det är tävlingsinstinkten. Om min granne skaffar solceller, ja men då vill banne mig jag också ha solceller. Så funkar vi som människor. Så att kunna jämföra sig lite grann, det är faktiskt en ganska viktig drivkraft. Det är det. Och jag vill säga att det här verktyget som du har introducerat oss till nu, det känns fantastiskt strukturerat och enkelt att använda. Men det enda vi måste tänka på, det är att man ska ju faktiskt ha tid till att göra detta också. Så det får man ju tänka på att när man tackar ja till att göra det så att det blir hållbart i ens arbetstid. Sina, vill jag ska kommentera det med tiden? För det är faktiskt en av de vanligaste frågorna jag får. Hur lång tid tar det då? Och att det kanske uppstår en liten, både en lättnad att det finns någonting som kan hjälpa en med det här, men också en liten oro kring ett lager till av arbetsuppgifter. Och när jag får den frågan så brukar jag säga att fylla i själva verktyget i sig, det tar inte mycket tid. Det tar kanske en halv dag, 4 timmar, så har du fyllt i allting. Så kan man offra det, så har man i alla fall satt igång en process. Sen finns det ju ingen begränsning i tid för vad det tar att göra produktionen i sig hållbar. För bara för att du har fyllt i här så betyder ju inte det att du också äntrar nästa steg, att vi tar aktion, att agera och implementera. Och det jobbet, det finns det ju ingen gräns för. Så att utmaningen här är inte att fylla i verktyget och hitta den tiden. Det är det andra. Men att fylla i verktyget kan ge oss idéer också om hur vi kan jobba hållbart också socialt, så att vi får in det här arbetet och balansera med våra arbetsuppgifter så vi håller. Absolut. Och jag ska ge ett tips till dig som tittar på det här programmet. Om det är så att du är trainee eller om det är på ett bolag och ska tänka att du ska testa och se och kika på just de här hållbarhetsaspekterna där du jobbar. Då kan ju du fråga om du kan få tillgång till det här verktyget, och så kan du sitta och göra det här för din arbetsgivare som kanske inte har tid. Bara för att efterlämna att så här uppfattade jag det utifrån den informationen jag hade. Det är jätteroligt. Tips, eller bra tips, verkligen bra tips. Det är flera filmskolor som har tillgång till detta verktyget nu också, kan jag säga. Och det är jättekul. Perfekt. Och gör det fiktivt i sina projekt. Skulle jag visa de här checklistorna också? Ja, precis. Det Då är den andra delen, jag vill bara återknyta till kvalifikationen som vi har ställt. Det första är att man ska känna till att det finns verktyg, och det gör vi nu med både internationellt, finns det många olika kalkylatorer, men så har vi ju det här verktyget också som vi verkligen har fått en kunskap om att det finns och hur vi nu kan använda det och vilken tid det tar och så. Men sen när jag är i min avdelning då är det så fantastiskt att du har tagit fram just de här checklistorna för vad kan jag göra? Ska vi kika på dem då? Ja, men precis. En sak som är viktig, alltså detta här som jag har visat er, det är ju en typ av verktyg. Och det nämns ofta hit och dit verktyg, och ibland pratar man om endast koldioxidkalkylatorer.
ibland pratar man lite bredare om det här som vi kallar för planeringsverktyg, där det finns en koldioxidkalkylator också. En annan typ av verktyg kan vara bara en helt vanlig enkel checklista för dig vad jag kan göra. Och sådana har vi också tagit fram och de hittas både här inne i verktyget under stöd. Vad heter den här stödknappen? Under inspiration här finns det olika checklistor för olika yrkesroller i filmteamet. Vi har också lagt dem öppet bara på www.hållbarfilm.se, den hemsidan. Ja, där ser vi checklistor. Under fliken hållbarhet. Och då så till exempel checklistan för producent och produktionsledning, så kan man bara ladda ner den och på så sätt enkelt få en överblick över vad är det som är relevant utifrån miljöaspekt för mig. Så. Vad är de relevantaste frågeställningarna här? Och sen så Ska vi inte få titta på en till? Ja, vi kan titta på någon annan. Vi kan till exempel ta scenografens. Bara kika. Ja, de ser likadana ut. De ser likadana ut. Och så blir det här lite som en kom ihåg-lista. Och den här kan man titta på och gå igenom och använda när man planerar sitt jobb för nästa produktion. Och så här påminna sig lite grann vad det handlar om. Precis. Eller om man är trainee eller går, så kan man titta på de här och så kan man fundera på det. Det behöver man inte vänta på. Utan man kan också kika och ställa frågor kring det här och kanske väcka också en nyfikenhet hos den som man jobbar med. Toppen! Tack för detta, Ronny. Du, tack själv för att du fick komma och berätta om detta otroligt viktiga ämne. Ja, det är det. Det är det. Det är viktigt och värdefullt. Ja. Men du är ju den klimatsmarta producenten med fokus på miljömässig hållbarhet. Även om i det här verktyget vi har sett nu att det finns möjlighet att gå in och även fundera på de ekonomiska och de ekonomiska och sociala aspekterna av hållbarhet. Men nu är det så att förra veckan, för ett tag sedan, så träffade jag en producent som jag ställde lite frågor kring. Just det här med, hur tänker du kring social? Alltså du driver bolag. Hur tänker man med social som arbetsgivare? Så har du ansvar för arbetsmiljön, att alla ska hålla. Och hur tänker du med ekonomisk hållbarhet? Så vi ska lägga till här och prata med Kina Olander som driver Kinema Film i södra Sverige. Och då så vänder jag mig här så ska vi se vad hon har att säga. Intressant. Ja! Innan du producerade din första långfilm Äta, sova, dö, då hade du jobbat på jättemånga olika produktioner i olika roller. Och jag vet att numera, jag ska visa också att nu är du också producent på eget bolag. Kinema Film Sweden. Och här ser vi ju då Äta, sova, dö som är en av de produktionerna som du vann Guldbagge för. Och då så skulle jag vilja visa, jag minns att på det här omslaget för den här filmen så stod det ju här. Ingen människa kom till skada under inspelningen. Och det är lite därför som vi har bjudit in dig faktiskt hit idag. För att det kan ju låta absurt, men hur kom det sig att ni faktiskt skrev det här på omslaget? Och jag tänker att det är lite grann det som du står för, just det här med hållbara strukturer och en hållbar arbetsmiljö. Ja, men det är ju just det att man ska kunna jobba med film och fortfarande få vara en hel människa. Att man kan ha en familj, att man kan ha en vardag, att man inte jobbar 24/7 utan att det finns vissa regler och förordningar som även filmbranschen måste följa. Som gör att man faktiskt kan också hålla i längden som filmarbetare. Jag tänker att det här med hållbarhet, jag sa innan, man brukar prata om hållbarhet, att det har liksom 3 ben. Det klimatmässiga och det sociala och det ekonomiska. Men om vi börjar med det här social hållbarhet, vad är det? Är det möjligheten att ha en livslång karriär och försörja sig inom tv?
Ja, men såklart måste det ju vara det. Att, det bör ju, om man ska bli bra som filmarbetare och vara nöjd med sitt jobb, så är det ju väldigt viktigt att det kommer återkommande produktioner, att det finns en livskraftig bransch. Jag vill nog säga att här i Skåne så har det blivit bättre på de senaste åren, för nu är det ju ont om filmarbetare här. Och det kommer förmodligen, jag menar, det är många utbildningar på gång som kommer att utbilda filmarbetare och som är på väg att utbilda filmarbetare och filmare överhuvudtaget. Men det är också så att vi har ju fått den här nya tax incentive som gör att vi förhoppningsvis kommer få hit också internationella produktioner som kommer att dra nytta av den här skatterabatten som det innebär att spela in i Sverige. Precis, det här med livslånga karriärer då, det är ju en sak att skjutsa in folk i branschen. Men för att ha en livslång karriär och ha ett hållbart arbetsliv så måste vi också ha tillgång till trygghetssystem och fortbildning. Och jag tänker att det här med att bolagen, de har ju också sin roll, att det ska finnas lika behandlingspolicy så att vi kan jobba hållbart och må bra på jobbet. Arbetsmiljöpolicies, vad tycker du att den ska inbegripa? Alltså egentligen är det ju så att det finns redan en hel del lagar och förordningar som alla bolag som bedriver verksamhet och har anställda måste följa. Till exempel att man vid 5 anställda måste låta arbetarna välja ett skyddsombud, eller att man ska ha en SAM-policy, alltså hur man arbetar systematiskt med arbetsmiljön. Och allt detta ska ju gå att få ta del av som anställd, hur de här policydokumenten ser ut och på vilket sätt man själv kan bidra som arbetstagare i sitt bolag. Så egentligen är det ju inte, alltså vi behöver inte uppfinna hjulet, det finns redan väldigt många olika sätt att ta till sig detta och utveckla det i sitt eget bolag, och det är man ju skyldig till som arbetsgivare. Men man kan väl säga att de senaste 10 åren så har ju filmbranschen verkligen repat sig. Det är inte längre en vit fläck på kartan, utan nu jobbar man ju med arbetsmiljö aktivt, både den psykosociala och den rent fysiska arbetsmiljön. Vad tänker du att när man kommer in i vår bransch, just det här att vi har så många små bolag och vi har en projektbaserad finansiering, vilket gör att liksom företag och projekt kommer och går och alla pengar ska upp på duken, och det kanske inte finns så mycket utrymme till att skapa det här hållbara och det här kvalitetsarbetet. Så att som filmarbetare och som anställd och som frilansare så behöver man ju känna till och bära det ganska mycket själv och ha en kunskap. Alltså man kan väl säga så att varje filmarbetare, ju mer du själv vet om vad det är som gäller, desto lättare är det för dig både att falla in i ett arbetsmiljötänk som är hälsosamt, men också att ställa krav på att de här olika reglerna och förordningarna faktiskt uppfylls. Så därför brukar jag alltid rekommendera både de som jag jobbar med och de som jag undervisar att gå den här preventkursen som finns då på prevent.se/filmproduktion. Det är en webbaserad utbildning där man faktiskt lär sig vad det är som gäller. Det finns både en grundutbildning och sen en fördjupning som man absolut kan ta del av. Och så får man jag ska visa en bild på den, för att det har vi ju. Jag tog en skärmdump innan bara för att visa att den här håller vi nu på att uppdatera. Den här arbetsmiljö inom filmproduktion, det är ju både en bok och en webbutbildning. Och så här ser boken ut, och om man bläddrar i den så är ju du med i den i ett litet stycke där. Som sagt, inom ett år, under 2023-2024, så ska vi ha en helt ny uppdaterad version av den här. Och jag vet att det är många filmarbetare som liksom har med sig den här boken på sätt, och den är väldigt bra skriven, så att det var bra att du tog upp det. Och så får man ju när man har gått utbildningen. Det kan man ju vara stolt och visa upp för sin arbetsgivare, och förhoppningsvis så efterfrågar också arbetsgivaren
de här diplomen som visar att man faktiskt har tagit del av både vad som förväntas av produktionen men också vad som förväntas av dig som arbetstagare. Du är ju i dig själv dina kollegors arbetsmiljö. Precis. Och om vi börjar med det, vad som ligger på mig. Liksom, givetvis så ska jag säkra min egen arbetsmiljö och som lika väl som att jag är ett eget varumärke som frilansare och marknadsför mig själv, så är jag ju också min egen arbetsgivare på sätt och vis, att jag måste sätta mina gränser och jag måste, även om jag har en arbetsgivare, så måste jag ju också ta ansvar för vad som är mitt. Ja, alltså att jag håller koll på mina tider och att jag säger till när jag ser en risk och när jag ser en brist, och att jag tittar utifrån på mina kollegor och ser, wow, här är det någon som kanske inte riktigt mår så bra. Och att veta hur man ska rapportera det och hur man ska ta det vidare. Men om man tänker på vad man kan förvänta sig av en arbetsledande funktion, arbetsledningen och arbetsgivaren. Vad tycker du är liksom sånt som behöver förtydligas? Jag tänker att det lättaste är att varje bolag har ju, eller bör ha, ett policydokument. Så att man kan ta del av det. Och så när man blir anställd så får man någon slags välkomstinformation, ett brev som stipulerar hur man arbetar med arbetsmiljö inom det här bolaget. Och både vad som, liksom vilka vägarna är och vem man ska vända sig till med kontaktuppgifter och så vidare. Om det är någonting, ifall man inte vill vända sig till sin närmaste chef, vilka andra man kan tala med. När man väljer skyddsombud på den produktionen, vad man kan förvänta sig när det gäller det, liksom fackligt ombud. Vad tänkte jag med på? Och sen är det ju också det som man själv behöver fundera på, till exempel vad det är för drogpolicy. Oftast är det ju typ nolltolerans när det gäller det. Men det kan ju ändå finnas att det är folk som har ett missbruk som man då behöver ta hand om på något sätt. Eftersom där kan man ju riskera både sig själv och andras säkerhet ifall man skulle komma påverkat till jobbet. Men jag tänkte på det du sa innan, bara ska rätta till det. Alltså, om inte du har din egen enskilda firma eller ditt eget bolag, så kan man ju inte kalla att man är sin egen arbetsgivare. Utan då är du ju anställd och har en arbetsgivare. Men däremot har du ett ansvar som arbetstagare. Det var nog det du menade. Men jag tänkte bara för säkerhets skull så vill jag förtydliga det. Helt rätt. Och även om man då har sitt eget aktiebolag till exempel, då är man ju inhyrd personal och då är man ju juridiskt sett sin egen arbetsgivare. Men då måste man också se till att det står i kontraktet som man skriver med när man är leverantör av en viss tjänst då. Att kan man liksom skriva in där i det kontraktet att mitt uppdrag ska gälla, här ska det ska motsvara kollektivavtalets reglering. Det kan man absolut göra. Alltså varje avtal är ju till för att två parter ska komma överens och de kan ju skilja sig individuellt. Men jag som arbetsgivare, om jag anlitar någon som har ett eget bolag, så är det ju viktigt att dels att vi har en samarbetare kring arbetsmiljön, eftersom vi båda två har ett ansvar. Och dels, jag tänkte på, att i avtalet att man förbinder sig som, oavsett om du är anställd eller uppdragstagare, att man förbinder sig att ta del av all den information som rör arbetsmiljön som kan komma till exempel på dagbesked eller platsinformation eller så att man förbinder sig att ta del av all den och följa de regler och de anvisningar som kommer med varje dagbesked. Det här med att vi är ju en bransch som rör sig väldigt mycket. Vi har förflyttningar varje dag. Vi har väldigt strikt arbetsprotokoll. Jag tänker på den psykosociala arbetsmiljön. När det är sådär raka direktiv och lite sådär hierarkiskt. Har du några tankar kring hur kan man hantera det här effektiva arbetssättet när man samtidigt har det här kreativa tidspressen på sig?
Hur kan man hantera det på ett bra sätt, tycker du? Alltså, jag tänker att jag måste bara fundera lite hur jag ska formulera mig. Det är ju bra om det är tydligt vem det är som har fått vilken arbetsuppgift, så inte saker och ting faller mellan stolarna. Alltså oavsett hur stort team eller hur lite team du har, så ska ju de uppgifter som kanske i ett större team normalt faller på någon på platsavdelningen. Finns det ingen platsavdelning så ska någon annan utföra de arbetsuppgifterna. Så att inte saker och ting faller mellan stolarna för att det saknas en viss person med en viss titel. Det är det ena, och det andra är ju att det också är tydligt vem man ska vända sig till när det gäller olika saker. Sen tänker jag också att det är viktigt att produktionen rättar mun efter matsäcken, det vill säga att inte ta produktionsbeslut på ett manus som man inte har budget för, utan att man måste anpassa manuset till den budgeten man har. Eller lösningarna för manuset till den budgeten man har. För det som annars händer, det är ju att man bygger in tidspress i schemat från början. Jag menar, det kan ju alltid hända att saker och ting går fel och att man av den anledningen får en tidspress. Men det ska inte finnas inbyggt i systemet och tidsplanen från början. Så jag ska säga att det största hotet mot arbetsmiljön är ju tidspress, just ont om tid. Så man kan säga att hållbarheten och arbetsmiljön är ju A och O, att lägga den i förproduktionen och veta och verkligen kunna veta hur lång tid saker och ting tar och konsekvenser som kan uppstå, verkligen bädda in det i planeringen. Ja, men det är inte minst för det konstnärliga, skulle jag säga. Därför att om allting ska ju gå hand i hand. Du ska kunna leverera en god arbetsmiljö som arbetsgivare, men du har ju också ett ansvar att den konstnärliga filmen, produkten, fortsatt håller en hög nivå. Och har du då planerat från början så att du får in allting på den stipulerade tiden, och att folk under tiden också mår bra och får utlopp för sin kreativitet, de som har de uppgifterna, då är ju chanserna mycket större att du kommer ut med en bra film i slutändan, än om det börjar bli ont om tid och folk börjar må dåligt. Och det är ju det är så mycket som följer på om någon inte mår bra. Det ger ju effekt i hela teamet och går ut över produktionen. Hur brukar du jobba som producent med medarbetarsamtal i uppstart och under, och har du så här avrustningssamtal? Är det att rekommendera? För att hålla koll på hur teamet mår? Man kan säga att jag har det på ett visst sätt. Alltså efteråt så försöker jag ju höra liksom, vad var bra och vad kunde vi göra bättre. Jag är inte så problemfokuserad. Det är klart att jag vill ha reda på om något gått åt pipan, men det är ännu viktigare att ta reda på hur skulle vi gjort för att det inte skulle gå åt pipan. Det är viktigare information för mig. Men sen, alltså från början, så fort jag anlitar folk, så vill ju jag att de ska förstå att det är högt i tak och att jag vill få feedback på så fort som möjligt om det är någonting som inte funkar som man måste ta tag i. Det är ju lättare att stämma i bäcken än i ån. Så då skulle man kunna säga att just det där med att skapa ett öppet klimat och vara tillgänglig som arbetsledare och kanske som producent då, vara ambulerande och gå ronden och visa sig och fånga upp att det är de där mjuka värdena är väl så viktiga att ha med sig. Också att det rinner ner genom organisationen. Så både de jag anlitar, alltså de som är i arbetsledande funktion, ska ju ha samma inställning. Så att det inte blir liksom, alltså det måste ju genomsyra hela organisationen. Tar du upp det när du anlitar avdelningschefer? Förmedlar du det att du gärna vill att man ska avsätta tid och fokus på att också kontinuerligt kolla av i sitt lilla kluster och sin avdelning? Alltså när du nu ställer frågan så rakt på, så skulle jag nog kunna bli bättre på att understryka det faktiskt. Så det var bra du sa det.
För visst är det så att i lagstiftningen, om det är diskrimineringslag eller arbetsmiljölagen, så står det ju också att den som leder och fördelar arbete ska också ha kunskap om att förebygga och hantera kränkande särbehandling. Och det kanske inte är så många som vet, men är man avdelningschef så är det ju fint om man har en producent som också påminner en om det. Att det förväntar jag mig av dig i och med att du planerar och leder andra. Avdelningschefer, det är ju alla med A-funktioner. Ja, bra. Vi ska sammanfatta lite grann kring det här med social hållbarhet innan vi går över till nästa del av hållbarhet som är den ekonomiska, som vi ska försöka att definiera lite grann, sätta exempel på. Men när det kommer till social hållbarhet, vad är det för dig och vad är det viktigaste, tänker du, att du vill ha som medskick i det här sammanhanget? Jag skulle säga psykosocial brukar jag kalla det, för det handlar ju både om det psykiska och det sociala, alltså interaktioner mellan människor. Men du ska ju tycka att det är kul att gå till jobbet. Och jag brukar säga, du behöver inte älska alla på jobbet, men man måste respektera varandra. Och jag jobbar väldigt mycket lösningsfokuserat. Alltså det är klart att det är viktigt att bekräfta om folk kommer med problem till mig. Men det är ännu viktigare att jag försöker hitta lösningen genom samtal med dem som tar upp om det är någonting som inte funkar. Att man tar reda på hur ska vi göra för att få det att funka då. Därför ofta sitter ju de som jobbar med det med också med lösningen. De har ju den erfarenheten. Så inte man kommer med lösningar bara ovanifrån. Och inte heller lämna dem i sticket utan verkligen tar ansvar som arbetsgivare. Och följer upp och kollar att det verkligen fungerar när man har gjort en insats. Men man kan ju säga så här, alltså redan, det är lätt att säga att när det gäller både den psykosociala och den fysiska säkerheten, att den funkar på själva inspelningsplatsen. Men det är många andra grupper som jobbar både före och efter, där man också behöver kolla att arbetsmiljöarbetet pågår. Alltså som location scouten, är det lämpligt att leta själv överallt eller ska man kanske vara två? Vad har man för, när man är ute och scoutar, alltså knackar på dörrar till okända eller man är ute själv och letar i olämplig terräng eller vad det nu kan vara. Samma sak med scenografiavdelningen som ju alltid ligger steget före inspelning, att de har alla de säkerhetsåtgärder som man gör för inspelningsteamet, att de också kommer förtrupperna till del och de som sen ska återställa. Så, men när det gäller det psykosociala så är det viktigt att man stämmer av inom alla avdelningar och mellan alla avdelningar och försöker hitta ett sätt som funkar och att man på ett bra sätt som arbetsgivare också, alltså jag är ju ofta inspelningsledare också. Och då kommer man ju mycket närmare människor än när man bara är en producent som kommer och hälsar på inspelningen. Så för mig blir det ju enklare att stämma av inspelningen när jag är så mycket på inspelningsplats som man gör det om man är inspelningsledare. Men jag tror att det är jätteviktigt att hela tiden stämma av med dem i arbetsledande funktion och också erbjuda sina tjänster eller yttre tjänster om man själv inte räcker till. Alltså det här med, jag tänker om vi ska gå in på ekonomisk hållbarhet nu, så tänker jag ju att det hör ju ihop med sociala hållbarheten. Precis som du sa innan, om man inte mättar alltså visioner, precis, om man inte matchar visionen kontra förutsättningarna. Det här med vad tänker du på? Ekonomisk hållbarhet, vad är det? Är det att hålla budget? Är det att man köper in vissa varor medan man hyr in andra? Ja, det är ju en ekonomisk hållbarhet i det stora hela. Är det att se till att alla medarbetare får rimligt betalt? Är det att producenten ser till mot finansiären, jag får så mycket pengar som jag faktiskt behöver och kunna liksom föra den dialogen.
Hur hänger allt det här ihop och vad tänker du är viktiga Men det komponenter? är ju en blandning av allt det du sa och jag skulle nog svara ja på allting. Men ibland får man ju inte de pengarna som man har tänkt sig. Och då är frågan, ska man ta produktionsbeslut eller ska man bearbeta manus så att det går att genomföra under de förutsättningarna, arbetsmiljöförutsättningarna som faktiskt krävs och fortfarande behålla den konstnärliga höga nivån. Eller ska man kanske säga nej, vi fick inte ihop det denna gången, vi måste jobba lite längre till. Och då är det ju svårt om du har uppdragsgivare som ligger på och vill ha levererat ett program och de har liksom räknat med det. Och där är kort tid egentligen tills leveransen ska vara klar. Och många streamingtjänster vill ju ha alltså det är korta puckar. Korta snabba puckar. Och det kan ju vara ett problem att du inte får tillräckligt med tid att göra färdigt ett manus. Även om manuset när det är färdigt är bra så kanske det kommer så sent så att folk inte hinner förbereda utan det blir förberedelse under produktion, inspelning alltså. Och det är ju oftast ingen bra idé. Då blir det väldigt stressigt för alla avdelningar att hinna förbereda. Vad är ditt tips när man kommer in i den här branschen att inte liksom trilla upp för alltså att inte ta på sig en för stor kostym där man helt plötsligt sitter och man har tagit på sig saker som man inte kan leverera utifrån den tiden eller den budgeten som man har fått. Alltså dels är det ju att gå den här preventkursen och läsa på lite grann om vad det innebär att vara arbetsgivare. För det är ju det du får arbetsgivaruppgifter många gånger, även om ansvaret alltid ligger kvar på vd, så är det ju ändå så att du måste veta vad du ger dig in i. Men om du blir så att säga befordrad, om du får jobb för att folk säger men du som är så duktig, och så är man kanske jätteduktig på det, vad vet jag, skriva budget eller göra Excel-ark eller vad det nu kan vara, men inte ha resten, men de anställer dig i alla fall. Då är det ju, alltså, jag kan nog tycka att det är vd som borde se till att de som blir anställda i arbetsledande eller arbetsgivarmässiga funktioner faktiskt har de kunskaper som krävs. För det är ju trots allt vd som i slutändan är ansvarig om det händer någonting. Vilket man ju inte vill det ska göra. Men jag kan tycka att det här med att ramla uppför, som du kallar det lite roligt, det är ju rätt så mycket också en arbetsgivarfråga högre uppifrån i hierarkin. Alltså att det är vd som borde se till att de som blir anställda i arbetsledande funktioner faktiskt har adekvata kunskaper. Finns det någon slags mellan tummen och pekfingret? Jag menar, du har ju en livslång karriär inom och sett folk komma och gå och se det utvecklas. Alltså, vad skulle du säga, när är man redo för att hantera ett sådant ansvar på en stor, liksom, komplex professionell film? Är det liksom efter 5 år av kontinuerligt arbete? Är det efter 10? Eller? Det handlar väldigt mycket om vem du har jobbat med. Om du jobbar med människor som hela tiden löser saker ad hoc, alltså när det uppstår istället för att jobba förebyggande. Även om du jobbar 10 år med dem så har du inte lärt dig ett skit. Utan det handlar om att du måste komma in i ett sammanhang, eller själv om du startar ett eget bolag, bygga upp ett sammanhang som funkar både konstnärligt och psykosocialt fysiskt när det gäller arbetsmiljön. Vad är det viktigaste när du säger att om du jobbar med personer som jobbar förebyggande, vad är dina nyckelpunkter som man ska tänka på om man nu befinner sig igen i ett utvecklingsarbete om man träder in i förproduktion? Har du några liksom hållpunkter? Ja, men det ena är ju att manuset är klart. Att man har identifierat utmaningarna i manus utifrån just arbetsmiljön. Jag menar, man identifierar alltid det konstnärliga, så liksom, det kan vi lämna där här. Vi pratar om att när vi, alltså, förutom det konstnärliga så måste man också jobba med hur ska vi lösa detta på ett arbetsmiljömässigt sätt. Hur stort team ska vi ha? Vilka behövs? Ibland kan ju för många människor vara en risk för arbetsmiljön, så då minskar man ner det. Det kan man ju till exempel säga när vi pratar om intima scener.
Där vill man ju inte ha 100 människor inne i studion eller på location, utan där vill man ju minimera att folk ska känna sig trygga. Så att det är helt beroende på vad som står i manus. Och utifrån manus pratar man sen om arbetsmiljön och hur man ska lösa olika situationer. Det kommer tillbaka till manus och det kommer tillbaka till att man kan identifiera risker och att man också kan identifiera resurser och behov och också kan när man rekryterar att man kan identifiera det här kan du, men att man också faktiskt själv kan identifiera vad man inte kan och vad man behöver komplettera sig själv med då, tänker jag. Och mycket av det här är ju också någonting som vi försöker göra med att förtydliga, alltså yrkesnämnden för film och tv förtydliga arbetsrollerna och vad är det som förväntas av mig om jag blir anställd som den här funktionen. Så att man i alla fall har en möjlighet att jobba lite framåtlutat. När du tänker på hur branschen utvecklas hållbart, förutom de här strukturerna som vi jobbar med att förtydliga just arbetsfördelningen, är det någonting mer som du tänker branschens utveckling framåt, vad som krävs och hur branschen skulle kunna bli en mer sustainable industry, liksom hållbar utifrån olika aspekter? Alltså det behöver jag egentligen tänka på mer, men alltså det handlar ju om de som är uppdragsgivarna, och då menar jag inte produktionsbolagen utan de som produktionsbolagen levererar till, att de kanske också måste många gånger har de ju väldigt fina policies men de följer inte upp dem. Plus att de också stressar produktionsbolagen att få produktionerna färdiga snabbt. Att kanske de också behöver undervisas i en hållbar arbetsmiljö. Ja, det är viktigt Det var ju intressant. Ja. Ja, exakt. Och det är viktigt att få med alla de här 3 benen och tänka sig helheten. Och väldigt, väldigt roligt att höra producentens perspektiv. Att vi tror hela tiden att det är liksom vi på golvet och de som är arbetsgivare. Men det finns ju ett otroligt engagemang hos producenterna. Och jag tycker att det är föredömligt som Kina pratar. Okej, men tack så jättemycket Ronny. Tack så på mycket. återhörandet säger jag. Ja, tack för att du kom. Tack och hej från yrkesnämnden.